Det har ju varit en hel del strul på Tele2 Arena förra veckan, bland annat i Hammarbys match som blev avbruten. Hur har det påverkat ert arbete? Nej, men det har väl påverkat i så mått då att vi har ju följt upp den matchen och tittat vad som egentligen gick fel och försöka ta lärdom av det. För det är nästan det viktigaste. Fel görs och att det händer saker och ting, det händer. Men samtidigt måste man också se varför det har hänt och vidta åtgärder så att det inte kan återupprepas. Och det är precis vad vi har gjort i samband med den matchen. Att vi har tittat på de bristerna som man eventuellt har uppdagat och åtgärdat de bristerna till matchen på imorgon. Och vad är det för åtgärder? Ja, bland annat så har vi ju sett över kodsystemet inne på arenan, alltså de här dörrarna som är kodlåsta och som då det har varit en generalkod på. Vi har gjort lösningar med olika koder, att vi byter kod under evenemangen till det har blivit bättre, men vi är inte i mål där så att säga, eller vi har inte varit i mål med det, men nu är vi i mål med det och det känner vi oss väldigt trygga med. På parken har man ju sån här fyllefälla efter att svensk-dansken sprang in på plan, och det finns ju staket och stängsel och allt sånt. Mm. Vad finns det på Tele2 imorgon? Exakt samma sak här på att säga. Det vi har gjort en översyn av arenan och vidtagit de åtgärder som vi tycker är nödvändiga. Och där är bland annat då en planinvasionslösning som vi kommer att ha igång nu under den här matchen. Därför att vi känner att vi vill trygga upp miljön för de som är nere på plan och vistas nere på planen. Både för spelare, ledare och funktionärer. Så att det är en sån lösning som vi har implementerat. Den kommer att finnas där i matchen imorgon. Dessutom finns det ju en mängd andra staket som har byggts upp just med anledning av att vi vill styra och försöka ha någon form av crowd control. Alltså att vi vill styra flödena helt enkelt av publiken som kommer till arenan.